I veckan så firar vi Pride. Det är en mångfaldens och kärlekens fest som passar kyrkan alldeles utmärkt. Pride plus kyrkan, lika med självklart, handlar om mitt liv och många andras liv. Och vårt tema för veckan är kärleken som en gåva. I kyrkan så talar vi om Jesus Kristus som befriare. Vilken befrielse eller handlar det om frigörelse? Vi kan fortsätta att använda den gamla homosexuella frigörelse, veckans och rörelsens ord frigörelse. För Jesus Kristus som befriare och frigörare har med kärlek att göra. Många frågor och svar kan ges om vad kärlek betyder. Ett livsmål som jag antar de flesta av oss har är att leva som en hel människa. Men det är mycket som kan gå sönder under livets gång. Kyrkans tro är att befriaren Jesus ger oss en nyckel till frihet, till kärlek. För vi har en frihet och en särskild kärlek i honom. I en av bibelberättelserna denna vecka skriver aposteln Paulus i sitt brev till församlingen i Korint han talar om vad kyrkan är för något. Han ger bilden av kyrkan som en kropp med mänskliga kroppsdelar. Som öra, öga, fot, huvud och så vidare. Och i denna veckas berättelse ur Johannesevangeliet så talar Jesus om att bli kvar i hans kärlek. Det som för övrigt är Stockholms biskops Andreas motto ett motto som säger mycket om vad han tycker är centralt i kristen tro. Det vi kan konstatera är att kärlek är något andligt. Att älska är att vara i Gud. Att bli kvar i Gud. Kärleken har alltid varit mångfaldig och olika. Om vi tänker på Paulus bild av kyrkan som kropp och hur mångfaldig kärlek är så är vi inne på ett bra spår. Paulus är tydlig med att ingen del av kroppen, det vill säga av kyrkan, kan föraktas eller gömmas undan. Alla delar har sin plats och ska respekteras. Alla delar av kroppen ska vi visa omsorg, och lider en kroppsdel så lider hela kroppen. Om någon del av kroppen hedras så blir de andra delarna glada för det. Det är en idealbild av hur kyrkan borde fungera. Att alla blir hedrade och älskade för dem de är. För Gud älskar sin skapelse och människan. Det här innebär kanske att jag slår in öppna dörrar. Men HBTQ-personer ska accepteras och respekteras som vilka andra människor, och som delar, av kyrkan. Vi är till glädje och vi bidrar med kärlek. Den kärlek som har sitt ursprung i Gud. Vi lever i kärlek och har rätt till det. Men många av oss har erfarenhet av att inte alltid har känt oss accepterade. Vi har erfarenheter av att människors rädslor, okunskap och ovana vid att möta HBTQ-personer kan resultera i. Det är då vi behöver skydda oss, för vi äger friheten och kärleken i Kristus. Det är en frihet att inte behöva dölja vem man är, att få leva i kärlek. För kärleken är uppriktig och gläds med sanningen i kyrkans liv. Kärleken ska vi bli kvar i för att följa biskop Andreas ord. Så jag önskar er alla och hela kyrkan Happy Pride!